God morgon. Börserna i USA ångar på och flera index avslutar halvåret på rekorduppgångar för första halvåret. Och Sivers passar på att ta in 700 miljoner i en riktad emission. Det är snyggt. Du är varmt välkommen till Börsfrukost. Vi har kommit fram till juli, det är den första juli och Sverige är utslaget ur fotbollen. Men på börserna fortsätter att leverera rekordnivåer och uppgångar. Vi ska prata vinstförväntningar, vi ska prata en riktad emission och vi ska prata lite case. Och det ska vi göra tillsammans med Mattias Eriksson från Pan Capital. Välkommen till programmet. Tack. Ja, börserna fortsätter att liksom leverera rekordresultat det första halvåret. Jag tror det var det bästa resultatet för Dow Jones på 5 år för första halvåret. Vad säger du? Ja, det är ju en väldigt heterogen marknad. AI-relaterat går ju superstarkt. Det ser man om man kollar på globalindex att det är mycket drivet av Sydkorea med inte minst minnestillverkarna där och även Taiwan som är mycket AI-relaterade bolag. Sen har vi då USA naturligtvis med flera av liksom AI-drakarna som driver index. I Sverige också så är det ju ABB som går superstarkt, också AI-drivet, Munters och AQ Group och så vidare. Yeah. Så det är en heterogen marknad samtidigt då som många, framförallt mindre bolag, går ju väldigt svagt. Just det. Och det är inte allt som glimmar. Jag tittade lite på yenen, tappar till rekordlåga nivåer mot dollarn. Bitcoin tappar under stödet på $60,000. Även guld och silver har det lite tufft. Så att det är inte allting som glimmar. Och oljan är ju under $70, den amerikanska oljan, men det kanske de flesta är ganska glada för egentligen, om man inte är oljeproducent. Ja, den kommer ju ner snabbt. Det var väl 60 någonting för mig innan kriget, så nästan tillbaks. Ja. Ja, det är otroligt. Det pratas om energikris och alla möjliga kriser, men här är vi på liksom rekordnivåer. Ja, verkligen. Ja, det är många olika kriser. Ja, och det snackas ju en del om att det finns olika planer från Trumps administration att man ska fortsätta attackera Iran och sånt där. Så vi är inte riktigt i hamnen liksom, men marknaden verkar ta ut lite så här segern i förskotten då, tycker jag. Ja, det är märkligt hur mycket uppmärksamhet får det för sig, men det är ingen som riktigt bryr sig. Nej. Och det har ju varit väldigt stökigt då sedan slutet av februari när kriget inleddes. Och frågan är ju hur det blir nu i Q2-rapporterna, hur mycket det märks i form av liksom högre råvarukostnader och transportkostnader och så vidare. Hur mycket det slår. Ja. Än så länge har vi inte hört så mycket om den där typen av problematik, men det kanske kommer i kvartalsrapporterna. Ja, det borde slå något i alla fall. Ja. Jag tänkte att vi ska kika på ett par saker bara innan börsen öppnar. Alltså Sivers har tagit in 700 miljoner i en riktad emission. Den var kraftigt övertecknad. Wow, får man säga. Senaste emissionen gjordes på 14,50. Den här görs på 57. Ja. Visserligen 10% rabatt mot stängningen igår, men ändå rätt imponerande och bra gjort måste man säga. Ja, jag vet inte vilka som vågar hoppa på det där, men 700 miljoner är mycket pengar. Ja, nu kan bolaget, de förlorar ju pengar i rörelsen, så att det behövs ju pengar lite här och var. Vi har också fått ett höjt bud ifrån budkonsortiet i Sint. De höjer det till 6 kronor från 5,60. Den har ju tydligen handlats en del över budnivån, så det var väl kanske i faggorna att det här skulle komma någon typ av höjning. Jag tänkte också vi skulle hinna med att läsa AlzeCure har tagit ett fint avtal med danska Quantum Cell om en läkemedelskandidat för Alzheimer. Och man får en upfront-betalning på $12 miljoner, varav $5 miljoner är en direktinvestering med 30% premie på aktiekursen. Men det totala avtalsvärdet kan uppgå till hela $2,2 miljarder. Det man då tecknar ända fram till att lyckas få fram en läkemedelskandidat. Då. Men det här gjorde man ju tydligen med Eli Lilly för inte så länge sedan. Så det här är andra avtalet på ganska kort tid för det här ganska litet bolag. Så det är ju superimponerande. Och det var ett litet bolag de skrev avtalet med, tror jag. Eli Lilly är ju ett tungt namn. Oh ja. Ett av de tyngsta. Ja, Verkligen. Och Dustin har kommit med sin Q3-rapport nu på morgonen och man kom in på ett resultat på 118 miljoner. Men väntat var 100 miljoner, så det var lite bättre än väntat. Men den organiska försäljningstillväxten var något svagare, 2,3% mot väntade 3%. Nettoskulden kom ner till 2,3 på rullande 12 mot tidigare 4,3. Och man säger att marknaden är i stort sett oförändrat jämfört med Q2.
Jag vet inte om du har kikat någonting på... Jo, förut så släppte det var lite för mycket nyemissioner för min smak. Så jag tappade intresset där ganska länge sedan. Ja, bolaget har ju varit för skuldsatt och nu har man ändå kommit ner ändå i de här måtten. Så att vi får väl se hur marknaden tar emot den här rapporten. Det finns ju några, vi ska ju prata om det sen, det finns ju några liknande bolag som gjort nyemissioner och nere på väldigt låga nivåer. Hold that thought. Då ska vi se. Börsen har öppnat och den öppnar ungefär kring nollan. Dustin verkar som att den ändå går upp 8% på den här rapporten. Ja. Så det var väl lite bättre än väntat på resultatnivån. Jag tror skuldsättningen är en viktig faktor. Sivers backar 10%, men den backar då ner till 63 kronor ser det ut som. Så att det är betydligt över ändå vad teckningskursen är. Då. Ja. I och för sig så får vi se, det står 10% ner här. Då borde det ju vara så att den kommer ner till teckningskursen. Det kanske inte har funnits något avslut än. Allsecure är upp 70%. Jag tror att vid förra avtalsskrivningen så var den upp över 200%. Ja, just det. Ja, det var... Det kan hända mycket i den här typen av papper. Ja. Intrum säger att man har emissionen är fulltecknad. Man behöver alltså inte utnyttja alltså garanterna, utan den är tecknad. Dock så handlas den här BTA tror jag till den 6 juli. Just det. Ja. Fram tills dess. Det var en stökig kursutveckling där som det brukar vara när det är emission, men det kanske lugnar ner sig lite grann. Så får vi se om... Jag tycker bolaget har en bra plan då framåt. Får vi se om de kan realisera den då. Det finns ju teoretiskt bra uppsida i aktien då. Ja. Då måste man... Hävstången blir stor om man har en sån stor skuldbas. Kebni är ner 15% och där var det några förseningar i orders som strulade till det för det bolaget. Okej, då ska vi se. Börsen öppnar som sagt runt nollan, lite ner. Om vi börjar med bara titta på, vi har en del grafer med oss vad gäller liksom vinsttillväxten. För det här är ju viktigt såklart för att se om liksom hur börsen är värderad, om vi kan fortsätta. Och kikar vi på det så har vi med oss både liksom vinsttillväxt för verkstad, börsen i stort och för bank. Ja, de två viktigaste sektorerna. Och man har ju hopp om bättre tider. 6% vinsttillväxt. Innevarande, eller det som rapporteras nu då för andra kvartalet. Ja. De rapporterna kommer ju om i slutet av den här månaden. Och sen en stark avslutning med 15% vinsttillväxt i Q4. Så som det ofta är så skjuter man det lite grann på framtiden. Men bättre tider ska stunda enligt analytikerna i alla fall. Får vi se om det blir så. Ja, det är och mycket drivet av verkstad. Ja. Bankerna, de är ju inne i en gynnsam miljö med räntorna har kommit upp. De är på liksom bra nivåer för bankerna som gynnar deras räntemarginaler. Det är ju ändå hyggligt god aktivitet i ekonomin. Så bankerna bör fortsätta gå bra och gå bättre i och med att vi har högre räntor som kommer synas i deras resultat framåt. Värderingarna generellt sett är ju låga. Swedbank sticker ut av en anledning som jag inte riktigt förstår. Men resterande 3 storbanker, de ligger ju på P12 i år, 11,5 ungefär nästa år. Så ganska beskedliga värderingar. Och som sagt, de tuffar ju på bra. De är ju väldigt solida affärsmodeller. Så det tycker jag är liksom en trygg hamn. Ja. Men man blir ju lite sådär halvt orolig när man tittar på de här vinsttillväxtgraferna att det är verkligen Q4, där ska det smälla till ordentligt. Ja. Sen kanske vi kommer från ett dåligt Q4 förra året och har liksom lite enklare jämförelsetal. Ja, och sen blir ju, vi hade ju valutan som rejäl motvind i Q1. Sen släpper ju det här. Så framåt så ska valutan inte ha någon större betydelse. I och med att dollarn har stärkts nu. Så det reverseras ju. Ja. Så jag vet inte hur mycket som är. Men känner du att vinsttillväxten som den ser ut, den liksom tryggar och borgar lite för en liksom fortsatt stabil börs, eller känner du att börsen har dragit iväg för mycket, eller rimmar de ihop? Ja, men växer vinsterna som det är tänkt och som man hoppas på, så bör ju börsen gå bra. Men jag tycker ändå förväntningarna är högt ställda, framförallt på de bolagen som är... Ja, vi har ju dels de här AI-relaterade bolagen både i Sverige och liksom internationellt, där förväntningarna är höga. Ja. Och i Sverige har ju även gruvutrustningsbolagen Epiroc och Sandvik gått väldigt starkt. Så där har de också ganska höga förväntningar.
Och man har ju köpt verkstad på förväntningar om bättre tider som inte alls än så länge har infriats. Det hoppas man ju fortfarande. Ja. Så det är mycket drivet av verkstad. Bank väntas ju som sagt gå lite bättre, men där kommer det inte hända jättemycket. Så kanske P-talet ska vara 15 istället för 11-12. Ja, då finns det ju mycket uppsida. Ja. Men vinstmässigt så kommer ju bankerna öka vinsterna i takt med att ekonomin växer kanske med 4% och sådär. Så det gäller att verkstad lyfter. Börsen fortsätter. Och nu är det ju mycket att värderingarna med Atlas Copco, Epiroc, det är ju P30 ungefär. ABB ligger strax under. Så det är mycket förhoppningar inprisade i verkstadskurserna. För vi pratade lite om det här kring indexerna skiljer sig ganska mycket åt. Man tittar på att storbolagen har verkligen gått bra. Ja. Midcap har faktiskt gått ner i år om man tittar på ett index. Och small cap har visserligen gått upp väldigt mycket, men där har Sivers strulat till det tror jag lite med liksom index. Den väger 30% i något slags small cap index. Ja, det blir väldigt märkliga siffror då. För att känslan är ju att små bolag och medelstora bolag har inte alls gått lika bra som stora bolag. Nej, exakt. Så det är en väldigt tudelad marknad. Och om vi ska dyka då lite djupare in i den här sfären kanske av bolag som inte är de största men som ändå liksom har varit bolag som man kanske ska kika lite på, som har lite ligger på efterkälken. Så har vi en bild på några av de här bolagen som du har med dig. Är det några av de här bolagen som du skulle vilja liksom lyfta fram lite extra? Det enda vi äger, det är BOG Group, som jag tycker har gjort mycket rätt under de senaste åren. Tagit ner lagernivåerna otroligt mycket, effektiviserat verksamheten väldigt mycket, tagit ut kostnader på 500 miljoner. Ja. Och gått väldigt bra till och med första kvartalet. Hoppas det kommer gå bra i andra kvartalet också. Vad kände du när Boost kom med sin update igår? Kände du att det här skulle kunna vara bra för BOG kanske? Ja, möjligtvis, men det var väl mycket bolagsspecifikt som bolaget pratade om där, eller? Ja, de hävdade ju att det var mycket som de hade gjort rätt. Kanske inte att just konsumenten generellt sett hade vaknat till liv. Men frågan är, kan ett sådant stort bolag gå så bra på bara egna meriter? Eller är det inte så att vi kanske har en konsument som ändå med lite lägre matmoms och lite lägre bränslepriser och lite lägre, alltså hyfsat stabilare? Det har ju varit mycket finanspolitiska stimulanser under året som bör hjälpa till, verkligen. Och så var det en artikel, det var väl i Dagens Industri, om att byggvaruhandeln går bättre. Och BOG är ju delvis byggvaror i Bygghemma. Sen är det mycket möbler, husgeråd och så vidare. Men de har gjort mycket rätt internt i bolaget. Har växte bra organiskt under förra året. Och så länge de växer lite grann organiskt och kan förbättra sina marginaler så bör kursen gå starkt. Och den är ju backat mycket på senare tid. Sen har vi de här bolagen som exempel med Dometic, Husqvarna. De studsade upp på sina Q1-rapporter för de var bra. Husqvarna har ju Q1 som stort införsäljningskvartal mot återförsäljare. Så vill man då se att utförsäljningen så att säga mot slutkund är bra nu i Q2. Så blir det bra, nu finns det ju en stor skepsis där, men blir det bra, då tror jag då bör kursen studsa upp igen. Då. För nu har kursen fallit tillbaka till ungefär samma nivå som den var innan Q1-rapporten. Så innan Q1, låga nivåer, studsa upp efter Q1 och nu är tillbaka igen. Så kommer Q2 bli bra. Då har du ju i alla fall minst 50% uppsida i Husqvarna. Ja. Och sen Nobia som ett annat exempel, nyemission nyligen, är ju klar med sin fabrik nere i Jönköping. Så nu har de en väldigt bra produktionsstruktur. De har lämnat problembarnet i England. Och historiskt har de väl legat på en rörelsemarginal i Sverige tror jag på 10-11%. Kan de komma tillbaks dit, växa lite grann. Då är ju det där en teoretisk dubblare. Ja. Även Fagerhult har ju gått. Det är ju en gammal favorit. Latour-ägt, kvalitetsbolag. Går ju ner, aktien går ju ner varenda dag. Det finns ju ingen botten där. Och det är ju som stora belysningsprojekt i Europa. Så det kräver rätt mycket nybyggnation ändå. Och det går ju trögt. Så jag vet inte hur mycket som är bara marknad och hur mycket som är liksom bolagsspecifikt där. Men där finns det också en väldigt stor teoretisk uppsida om de kan komma tillbaks till historiska lönsamhetsnivåer. Ja.
Och Intrum som sagt med sin nyemission som är klar nu då, där de får in otroligt mycket pengar relativt börsvärdet. Ja. Men de är fortfarande en helt overkligt stor skuld. Så de kanske måste göra fler nyemissioner. Men teoretiskt även där så finns det, jag skulle säga också, potentiell dubblare. Ja. Man kan hoppas att liksom kapitalet hittar tillbaks till de här typen av midcap och småbolag, för att det har ju funnits en tendens att kapitalet liksom rör sig mot de här större bolagen, och när fler liksom köper indexfonder, när fler köper ETF och sånt där, då blir det liksom, då försvinner lite kapitalet där. Så vad ska få de här att börja performa? Ja, de måste ju leverera vinsttillväxt. Så man ser att den underliggande verksamheten utvecklas bra. Och sen många av de här fallen, det som har gjort att de har gått så svagt, det är ju en svag balansräkning. Så har du en svag balansräkning, det är ju då det går riktigt åt helvete. Om man måste göra ny, se på Electrolux exempelvis då. I fallet då, låt säga Dometic, de har inte gjort en nyemission, men liksom, oron för nyemission ligger ju hela tiden som en våt filt, och kan de tydligt visa att men nu har vi en så pass stark balansräkning så att nu behövs det ingen nyemission. Man ställde ju in utdelningen i Dometic, och det var väl en känsla av att man kanske inte kände att man hade världens liksom starkaste balans. Nej, men har man en sån svag balansräkning, då är det inte läge att dela ut pengar, tycker jag. Det borde man inte ens riktigt för flera av de här bolagen, även BHG har väl gjort en emission liksom, i resan här fram till att de har liksom omstrukturerat bolaget. Har jag för mig. Kanske var ett par år sedan då. Ja, det kanske var länge sedan. Ja. Och jag tror att Nobi också gjort en... Ja, Nobi har gjort det alldeles nyligen, och de var inte allt för länge. Jag tror det är deras andra i alla fall. Men nu bör ju det vara slut på det, i och med att de är klara. Men de tog ju den här Jönköpings investeringen vid helt fel tidpunkt. Så de gjorde ju lagt ner miljarder på den fabriken. Men nu har de en helt nybyggd, väldigt fin fabrik då. Ja, det är alltid frestande att hitta turnaround-case, och det är väldigt roligt när man lyckas. Ibland så fastnar man i såna här saker för länge, och liksom det lyfter inte riktigt. Jag hoppas att några av de här bolagen i alla fall kommer att ha en betydligt bättre performance än vad de har haft de senaste åren. För det är många här som har haft det väldigt, väldigt tufft. Ja, men det är svårt som du är inne på. Det är svårt att vända bolagen, men så att många av de här, framförallt de som inte gjort nyemissioner, de kan liksom komma upp till historiska nivåer. Då finns det ju väldigt stor uppsida. Det är ju det som är det spännande. Vi ska hålla koll på de där bolagen och se om det är några av de här som faktiskt kan göra en riktig turnaround. Jag tackar dig så jättemycket för att du var med på programmet här imorgon. Tack. Och jag välkomnar er till Börslunch som börjar 11.45, och vi är även tillbaka som vanligt imorgon. Tack för att ni har tittat. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.